Petra Lund, ny utredare här tillsatt av regeringen om att titta på straffrätten. Vad är det som ingår i ditt uppdrag? Det är ett brett uppdrag. Det är egentligen hela påföljdssystemet. Man ska titta på straffskalorna för de enskilda brotten. Man ska se att systemet hänger ihop. Och sen är det vissa delar därutöver. Och det är att man ska ändra fokus från gärningsmannen, som det faktiskt är fokus på i dagens brottsbalk, till att fokusera mer på brottsoffret och på samhällsskyddet för medborgarna. Sen är det vissa enskilda delar, till exempel det här med det som kallas för mängdrabatt, alltså när det är många brott och man ska utdöma en påföljd, hur ska man se på det? Och naturligtvis gängkriminaliteten, de som ingår i gängen och som är de farligaste egentligen brottslingarna eller gärningsmännen, att de ska få rejäla straff för det helt enkelt. Det pratas mycket om dubbla straff. Idag är ju 18 år det längsta, sen är det livstid. Ja. Kommer det kunna vara så att man kan plussa på så att man kan dömas till 24 eller 36 års fängelse? Ja, jag kan inte, naturligtvis, jag har inte påbörjat det här uppdraget, jag har inte ens fått det, utan det kommer jag få imorgon då. Men i direktiven så står det att det finns ingenting som hindrar att man tittar i ett bredare perspektiv, och man kan väl föreställa sig att 18 år inte kommer att vara max när det gäller tidsbegränsningen, men som sagt, jag kan inte säga någonting om det i dagsläget. Vi pratade lite grann om domstolars bedömning. Kommer mer pekpinnar till domstolar, tror du? Nej, jag skulle inte säga att man kommer med pekpinnar, utan domstolarna idag dömer ju efter dagens lagstiftning. Men om man då ändrar lagstiftningen och ger liksom tydliga direktiv, då är det klart att domstolarna kommer att följa det. Du pratade också om att man ser mer av brottsoffren. Kan det vara så till och med att skadestånd höjs? Ja, där finns det ju faktiskt, nu vet inte jag hur långt det har kommit, men där har det lagts en utredning. Och jag vet inte om det är taget än, men det kommer åtminstone att bli så att skadestånden höjs till brottsoffer. Advokaterna kommer ju säga att det här strider mot rättssäkerheten och sånt. Vad tycker du om det? Nej, jag håller inte med om det. Det här behöver inte alls strida mot rättssäkerheten. Jag kan säga att det finns en världsomspännande undersökning som görs varje år när det gäller rättsstatliga principer. Där ligger Sverige bra till, men vi ligger efter de nordiska länderna. Men jag kan säga att där vi ligger riktigt dåligt till, det är just att vi har en effektiv brottsbekämpning. Jag tror att vi ligger på 36:e plats helt enkelt. Så att jag tror att där behöver vi skärpa till oss. Och just när det gäller mänskliga rättigheter och annat, så har ju det också perspektivet när det gäller brottsoffer. Att man behöver ta hänsyn till det. Ingår det i ditt uppdrag att titta på fängelser utomlands? Nej, det gör det inte, utan jag ska inte titta på hur det kommer att verkställas så småningom och fängelseplatser, utan egentligen bara titta på konsekvenserna och räkna på hur många platser behövs. Beslutet tas imorgon, men 2 år får du på dig i utredningen. Ja. Känns det som en rimlig tid? Ja, det är en kort tid som justitieministern sa när det är en så pass stor utredning, men jag utgår ifrån att jag kommer att få ett stort kansli och flera utredningssekreterare som kommer att jobba med det här på heltid.